Den här berättelsen handlar om Lars, Inge och Mats. Tre för tillfället mycket upprörda bibliotekarier i en förort till Stockholm. De träffas efter bibliotekets stängning för att diskutera om det fruktansvärda. Nämligen att en av dem, Mats, bara har en sandal på sig. Den andra sandalen har rymt. Men plötsligt stannar Mats upp. Han tänker, försöker minnas, koncentrerar sig. Och så plötsligt ropar han till de andra. Hör ni killar, ni kan sluta leta nu, för jag har kommit på vad som har hänt. Den togs av tidigare under dagen då han skulle vädra strumpan. Lars och Inge pustar lättade ut och ler till en början. Men sen blir de allvarliga och eftertänksamma. Mats, du måste ta det lugnt med rödvinet. Själv dricker jag inte mer än en flaska om dagen, säger Inge. Mats blir nedstämd. Men då är Lars inte sen att flika in. Vad ska det här tjafset tjäna till? Låt oss istället flyga iväg på semester tillsammans. Sagt och gjort. Lars, Inge och Mats river ut några sidor i en bok som handlar om kapitalism. Av pappret rullar de knastrumpeter som de tänder på och röker. De blossar och riktigt njuter av att vara ute och flyga. Och vilken tur att de fick ett tresäte.